har sovit så dåligt. Det har varit en katastrof. Men i den här videon så ska jag i alla fall göra en riktig glow up. Och det blir underbart. För jag har varit sjuk i typ en vecka nu. Och jag har liksom inte tättat håret på 2 veckor. Det ska busas. Det ska göras naglar. Alltså, eller naglar. Jag ska måla naglarna. För det har jag inte gjort sedan nyår. Brusa sol, allting. Och ni ska få hänga med på det. Såklart. För att det var en som tyckte att jag skulle göra det. Jag vet inte hur jag ska börja den här dagen. För jag skulle också behöva hämta paket. Och då kanske jag gör det så smutsigt hår typ. Så det kanske är bäst att jag äter frukost först. Hämtar paket. Och sen sätter vi igång med alla de här grejerna jag ska göra. Det är ingen big deal, men jo, det är det. Hur har jag mått? Alltså så här, jag har ju då inte haft corona. Jag blev väldigt sjuk. För då liksom så här på tisdagen så var jag på ett träningsevent med Clean Drink. Och där tränade alla väldigt nära varandra. Alltså man stod nästan på varandra och hoppade och studsade och så. Och sen 2 dagar senare får jag reda på, jaha, en som var med på det här eventet har testats positivt för corona. Jag bara, fasiken. Och sen så på fredag morgon där så började jag känna lite i halsen. Så jag bara, ja, då har jag fått corona. Så då beställer jag på lördagen ett test. Jag beställer hem snabbtest på fredagen. Ja, så jag tog snabbtest och de visade negativt. 2 stycken. Men liksom så här, jag har hört att även fast det visar positivt eller negativt så kan man fortfarande ha det. Så jag beställer då PCR-test på lördagen. Får hem det på söndagen. Sen får jag svar på tisdagen att det är negativt. Men under de här dagarna mår jag verkligen dåligt. Alltså jag är superhängig. Jag ligger bara liksom här i sängen och gör ingenting. Så tänker jag kan lika gärna ha corona nu när jag ändå ligger hemma. Så att jag får det avklarat så man får en extra immunitet sen man är frisk igen. Men nej, jag fick inte corona då nu heller. Så jag antar att jag hade någon typ av influensa. Vilket förmodligen gjorde att jag därför mådde sämre. För nu är jag här liksom, nu är det fredag. Så det är exakt en vecka sedan jag började få symptom. Och jag är liksom snuvig. Men jag är inte hängig längre. Och det är därför då vi ska göra den här glow-appen. Så det ska bli så roligt. Liksom jag har ju inte sminkat mig så sjukt på en vecka. Jag vet inte hur det kommer gå. Eller vad jag kommer känna. Jag ska busa mig, tvätta håret, naglarna och så vidare. Men som sagt, jag ska hämta ett paket först. Och sen sätta igång med allting.
För att jag tänker att också så här, en del av den här glow-upen ska ju vara att sätta på sig andra kläder som inte är morgonrock. Så det är därför då under min karantän eller vad man säger så beställde jag ju, man internetshoppar liksom, det är det som är kul. Och därför så kommer jag ju testa de kläder från Nike. Inget samarbete, återdel. Gud, lite samma som min vlogg senast. Men ja. Matilda bokade en resa till Ayia Napa. Man bara okej. Okay. Ayia Napa liksom. Men det är bara för att så här, det var billigt. Det är typ där det är varmast. I och med att vi ska åka liksom i april. Men liksom jag har inte varit utomlands. Jag var i Dublin i höstas. Men annars har man liksom inte varit utomlands till en sån här alltså solig resa. Alltså 2 år. Typ 3 år. Så det blir så jäkla nice. Så vi åker i 4 april. Men hörni. Är det inte dags för mig att duscha nu? Ja, det är det. Definitivt. Och skrubba mig. Åh, vad härligt. Jag tycker det känns perfekt att jag lagar den här rätten som jag fick hem nu. Och sen fortsätter vi. Jag kanske måste sätta på lite hudvård. Men jag känner att jag börjar bli hungrig. Eller jag vet inte. Jag är verkligen inte hungrig. Jag åkte världens största frukost. Jag borde verkligen inte vara hungrig. Men jag bara så här känner mig lite så här eftersvettig efter duschen. Så jag bara kan inte lägga på bus nu. Men så är det sjukt hur bra min gamla bus från Coco and Eve tror jag. Hur den höll sig liksom. Att jag liksom är fortfarande ganska brun. Och det var ju liksom över 2 veckor sedan jag gjorde det. Så det är otroligt. Jag ska hämta lite hudvård. Så jag tar Swiss Clinic Rejuvenating Serum. Oj. Och så tar jag Laneige Radiant Sea Cream. Jag kände fortfarande så lite jobbigt att vara uppe. Och så tar jag den här Autocorrect från Sandy Riley. Så nu lagar vi mat. Som man har väntat så länge på. Väldigt så här friskt. Men det är ju den här nya då krispig stekost, eller tror jag. Smakar verkligen annorlunda från halloumi. Väldigt spännande. Då har vi ätit upp. Gud, jag känner att jag måste stoppa i någon produkt i mitt hår. Oj.
Vad lockigt det är ändå utan produkter. Det är det jag kommer behöva typ spraya lite vatten i det här sen när jag ska styla det med Dyson. Just det! På TikTok så var det det här enda man skulle ha i håret. Det är Olaplex Bonding Oil. Det var så känt. Så jag kände att jag ska ha det i håret. För det är typ så här värmeskydd. Och allt möjligt. Men mitt hår är ganska torrt nu. Men det var liksom någon som sa att det var en life changer. Så då vill man ju testa det. Det känns verkligen så friskt i och med att jag inte har gjort någonting med håret på 2 veckor. Coco and Eve Sunny Honey. Alltså det var det här som gjorde att det höll så jäkla länge senast. Så vi ser, jag är ju inte så blek. Så nu sätter vi igång. Alltså, oh my god. Jag tar samma hudvård som igår. Alltså att ha färgade ögonbryn, det är helt sjukt vad nice det. Jag har liksom inte färgat på typ flera månader. Och det tog 2 sekunder, så jag fattar inte varför jag inte gör oftare. Hur lätt som helst. Man ser att så här, fransarna har växt under den här karantänen. Gud vad brynen är fina nu. Jag tänkte att jag skulle testa pennorna från Anastasia och läppstiften. Ja. Det här testar Deep Taupe. Så perfekt färg. Inte så mycket mörkare. Så vi går in med Cool Brown. Bara här. Verkligen en kall brun som... precis vad den heter, men för er som letar efter det så att inte ser liksom orange ut runt läpparna. Jättefin.
Okej, då har vi 3 läppstift. Dusty Rose. Haze. Som är jätteljus. Och Tease. Så att vi börjar med Dusty Rose. Rose. Ja. Ah. Så perfekt färg. Och sen tar vi lite utav Haze. I mitten. Ta Dirty Will Look. Ta lite utav Cheese och bara testa den. Och nu ska vi fixa håret med Dyson. Då ska vi se vad det var jag köpte. Ett par otroligt stora örhängen. Ja. De ska vi sätta på. En topp. Någon blå blus. Någon blå asymmetrisk topp. Och en trenchcoat. Japp, nu får vi se allting på. Jag älskar blått. Speciellt om man är brun, men alltså kolla på den här. Alltså, så himla fin. Och sen bara ett par kostymbyxor från Naked. Som börjar ludda lite. Mm. I love it. Så skön, så fin färg. Så har vi nästa. Alltså jag älskar den här. Alltså den är så jäkla mjuk och skön. Och det var smickrande längd, liksom inte för kort. Alltså jag älskar. Det är en jäkla fläck i pannan. Nej, men den här var så skön. Absolut behållen. Maybe this is a little bit too much. Alltså superfin, men det känns bara så här svår att använda. Man tänker så här, rita upp när som helst, åka ur och sådär. Eller så är den också cool, jag vet inte. Örhängena ser ut så här. Lovely. Det känns väldigt rejält i materialet. Very big. Det är också att man ska bara knyta den, I guess. Alltså verkligen, jag tror att det skulle vara tunnare. Det var verkligen rejält, alltså verkligen en vårjacka. Inte en sommarjacka. So what do we think? Så jäkla cool, eller hur? Vi får se. Så det var väl allt för den här videon. Alltså, nu har jag verkligen gjort en jäkla glow up. Alltså så här, hur såg jag inte ut igår liksom? Och nu ser det ut så här. Så... En väldigt ytlig video. Det handlar mer om att liksom bli frisk rent psykiskt än just att se frisk ut. Alltså på utsidan. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att hänga med mig de här 2 dagarna. Så ses vi igen på tisdag. Och då kommer äntligen full face av makeup. I promise. Bye bye.